Ja, vi står här då med FCs tränare Johan Sandahl efter vinsten mot BK Forward med 3-1. Hur skulle du vilja beskriva er insats idag? Vi har haft en trasslig träningsvecka, minst sagt. Vi får ut ett lag på planen. Kände ingen stor ro egentligen innan ändå. Sen Ryan har problem hela matchen. Jens Sjöström får... Jag är inte säker på vad det blev, men det blev enormt starkt av spelarna att hålla ihop trots allt. Jag tycker vår första halvtimme idag är väldigt, väldigt bra. Mot ett bra lag också. Det var väldigt högt tempo. Och de gör 1-0 och att vi får snabbt 1-1 tror jag är det som är nyckeln. Sen är det en jämn match, men jag tycker att vi är... Jag behöver absolut inte be om ursäkt för den här segern. Hur kände du innan straffen då? Var det nerverna på topp eller? Nej. Du visste att han skulle sätta den? Även när räddningen kom? Ja, det är ju sådär med straffar. Vi har ju missat någon straff tidigare så att, det kändes skönt. Och jag tror det var skönt för Simon också för att dunka in returen. Så att. Vad säger du om Mikael Wikströms insats idag? Jag tycker att han som spelar som en inåtgående ytter spelar väldigt centrerat, vilket även forward gjorde. Tycker han gör en fantastiskt bra insats där inne med vänsterfoten inåt i banan och det var härligt. Vad betyder de här 3 poängen då i och med att det kommer mot just forward, toppkonkurrent? Ja, vi bevisar för oss själva att vi är ett duktigt fotbollslag, att det inte liksom är så att vi bara kan slå lag som hamnar lite lägre ner. Även om jag tycker att det är lite svårt att säga så. När nummer 10 säger har 9 poäng och vi har 12 och sådär. Va. Men nu gick vi upp på 15 och det var en viktig seger för oss själva. Mm. Till slut, vad är du mest nöjd med här idag då? Jag tycker en sån här dag när vi har haft så här mycket skadetrassel och så liksom fighting spirit och att vi håller oss, vi har en jävla tilltro. Och den tilltron blir, då får vi igenkänning i spelet. Den fighting spiriten tycker jag är fantastisk. Okay. Tack så mycket för att du ställde upp. Tack.